Nej, idag ska jag lära dig gå i trapp. Hallå? Jag säger den. Säger den väl inte till en grävling? Kom här nu, får vi se dig. Ja, det går bra, så det. Så ja. Jaså, du klarar inte det? Jo. Hallå? Hallå, gubben. Se där. Åh, vad besvärligt. Ja, det var ju ett trappsteg där. Ser jag. Du vet att du ska anpassas till det vilda livet, du. Och inte bråka med mina växter där nu. Nej, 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 nej. Kom här nu, dregelgubben. Så ja. Se. Ha, ha, ha. Nu får du titta dig kring här ute lite, så du. Du får inte gulla för mycket med det. Nej.